Västerviks ishockeyklubbs sändningar presenteras av Västerviks kommun, Meka, Cederqvist, Actic, Västervik framåt, marknadsföring av varumärket Västervik. Och vi är redo för nedsläpp. Jens Holmström tekar här mot Mikael Frycklund. Och vi är igång denna kväll här i Västerås. Det är Västerås i svart och gult mot Västervik. Stark i den situationen, man får inte kontroll på pucken. Och sen nu till Lindelöf som provar. Jansson, han får inte bort den. Skottet utanför ifrån Wahlgren. Jesper Johansson. Jonas spelar vidare, så är det Johansson som är fram och stöter ett par gånger där framför Kruse. Hoppar nu till Lindqvist Hansen. Lindqvist Hansen kanske kan komma till ett avslut. Räddning av Ersson. Rycklund över till Skinnarsson som skjuter i mål. Johan Skinnars, 1-0 för Västerås. Precis halva matchen spelad. 1-0 till hemmalaget. Kan det bli ännu mer här kanske direkt? Ja, vilken fin möjlighet som uppenbarade sig. Wahlberg, ja, fint spelat. Och en räddning av Ersson och returen. Ja, den har han också. Som inte får träff då. Men de håller sig ändå kvar. Zetterberg spelar in i mitten. Bänke skjuter utanför, får tag på pucken sen. Här är Östman. Han missar ett halvt öppet mål. Ingen icing. Schultz. Här är det ett jätteläge. Frycklund kommer runt och spelar in i mitten och då är det 2-0. Och det fortsätter fint målmässigt för Sebastian Benker. Sjätte målet på de åtta senaste matcherna. Ja, rätt att göra på det här sättet med... Men inte på det där sättet. Ja, det blir inget mål ändå. Men det blir det i andra läget. Han slarvar igen. Och det är Kalle Östman som gör 3-0 i öppen kasse. Ja, Västerviks försvaret bjöd ju på pucken för 2-0-målet. Där bjuder de också på målet som definitivt säkrar de tre poängen. Och matchen är slut. Västerås vinner med 3-0. Samuel Ersson håller nollan.